Jag kan börja med en fråga. Det är till dig, Thomas. Med hela myndigheten går över till det här sättet att arbeta. Hur har det påverkat er kompetensförsörjning och rekrytering? Ja, är den igång? Ja. Hittills har det gått väldigt bra. Det kanske är på grund av att vi håller till i Sundsvall. Jag vet inte, men generellt sett så om man tittar på personalomsättningen hos oss så är den kanske lägre än vad den är hos våra andra myndighetskollegor i Stockholm till exempel. Vi har hittills lyckats rekrytera seniora medarbetare. Men framförallt tror jag att vi har lyckats, vad ska man säga, internutbilda. Vi har, i de nya projekt vi driver, då har vi haft lite olika kreativa sätt att få folk att liksom ansöka för att vara med i det nya teamet. För vi tror inte på modellen att man blir tillsagd att vara medlem i ett nytt DevOps-liknande team. Man tar sig den platsen för att man vill vara där. Och hittills har det gått jättebra. Och vi har som sagt fantastiska trainee-program och sånt på gång också som förhoppningsvis också inkluderar det här området alldeles snart. Mm, tack. Är inte det också mycket på grund av att ni just jobbar med intressant teknik som gör att det är enklare att rekrytera också? Jo, men absolut. Det är ju också en av anledningarna till att vi deltar på sådana här event. Att vi vill visa att det är roligt att jobba på IT-avdelningen på Försäkringskassan. Och jag tror att vi måste jobba lite grann så just genom att majoriteten av oss sitter i en förhållandevis liten stad. De som kommer ut i arbetslivet, de tenderar ju att sticka iväg. Så kan vi visa att man kan vara kvar i Sundsvall och jobba med den här typen av saker, då är det perfekt. Har vi några frågor här från publiken? Ja, vänta. Alltså jag tänkte bara ställa frågan till, jag vet inte vem som får svara på den här, men alltså om det system, den lösning man letar efter, man hittar inte liksom på open source-marknaden. Hur ska man tänka och hur ska man agera? Alltså om det som jag letar efter inte finns. Ja, gör det. Vilken typ av organisation representerar du? Kommunalt. Kommunalt, ja. Jag skulle vilja säga, om du har ett sånt behov och det inte finns, då finns det fler som har samma behov. Hitta dem, gå ihop på något sätt. Det finns färdiga strukturer. SKL, sambruk, Rigisprojektet uppe i Västernorrland till exempel. Jag tror att man har nytta av varandra, inte minst när man börjar diskutera det här. Vad är det vi vill ha ut av det här? Och där ser man också hur de olika processerna kanske är lite olika, man lär av varandra. Men bilda grupper, bilda kluster, det tror jag är nyckeln för att komma igång. För kluster gör också att du har mer resurser. Fler frågor? Jag kan väl ställa en fråga till dig då, kring kommersiellt supporterade open source-applikationer och nu community-baserade. Ja, som vi ser det, som vi gör bedömningen liksom, om vi känner att ett open source-projekt, att det räcker med community-supporten kontra då att köpa in en kommersiell support, så är det väl egentligen två bedömningsgrejer. Det ena är först hur kritisk den är. Liksom. Ett sätt är liksom att vi har ett loggsystem eller någon övervakning som är community-supporterat. För om det dör, visst det blir lite blinda, men det stoppar ingen produktion. Så där är det ju enklare självklart att kanske klara sig på en community-supporterad mjukvara då. Men framförallt så är det antingen så tar ett strategiskt beslut att investera kompetens, väldigt mycket kompetens i det här projektet. Och att kunna, att man vill ju som är open source bara inte konsumera open source. Man vill kunna ge tillbaks. Och det gäller att ha så mycket kompetens att vi faktiskt också hjälper till att förbättra produkten och skjuter tillbaks. Och när man har kommit till den nivån, då kan man klara sig på sin egen kompetens, tycker jag. Och behöver inte köpa den kommersiella supporten. Tack. Spanna ut det publiken igen. Nej, jag kör vidare. Henrik, det har kommit en fråga till dig som gäller om API alltid är det självklara valet. Eller självklara medlet kanske för digitalisering. Det är klart. Men som vi har hört här nu så är det naturligtvis inte det. Det är väl en del av den digitaliseringen eller digital transformation.
Andra delar är ju naturligtvis DevOps, cloudifiering av sina miljöer, microservices och så vidare som du pratade om också, Thomas. Det är väl bara en del med. Men när man bygger ekosystem och vill jobba med andra företag och likasinnade runt omkring, då är ändå API och API management en viktig del för att kunna kommunicera på ett säkert och bra sätt. Du pratade också tidigare om säkerhet kring, eller tankarna som man kan ha kring säkerhet och att det är upp till var och en att definiera det själv. Finns det någonting mer generellt man kan säga om säkerheten öppen källkod? Jag kan väl bara återknyta till det att jag ser, utan att lägga någon egen värdering, alla de kunder vi pratade om, privat eller offentlig sektor, så när de här nya frågorna kommer upp, även alla de här frågorna, så kommer det alltid en fråga om vad är säkert. Och det finns lika många svar. Utan det är upp till var och en att definiera det, tycker jag. Jag tycker också man kan säga, var finns det mest virus? Alltså bara som ett exempel på definitionen av säkerhet. Det är inte inom open source. Mm. Jag skulle vilja fylla i där också. Det är att hela den här liksom leveransmodellen som jag pratar om, så är det ju så att vi kallar det för DevOps, alltså Development Operations. Det betyder att utvecklarna sitter och sköter hela operations-biten också. Det är hela idén med det här. Så att när de har utvecklat klart någonting så trycker de på knapp, så rullar det ut genom automattester och sen ut i produktion. Men det här gör ju också att man kanske plockar bort en del av... Annars har vi haft ett infrastrukturgäng och ett säkerhetsgäng som har suttit och granskat här. Om du har 44 dagar i en sån releasecykel, då har du mer tid att kanske granska det här och tänka på om det här är säkert, det som faktiskt rullas ut. Då. Så det gäller ju också att man hinner med och inte bara lämnar allt ansvar kanske till utvecklarna. Utan att man måste också bygga in de här processerna. Och det finns massa roliga open source-projekt runt det också, där man kan automattesta just runt säkerheten. Så med container som är väldigt vanligt, då har en image och den kan scannas innan den rullar ut i produktion och automattestar det. Så det är väl också en grej som är lätt att kanske... Det är lätt att springa på och tycka att det är jäkligt kul och vill plisa sina utvecklare, men det gäller att hålla ihop kedjan rent säkerhetsmässigt också. Förutom säkerhet så kan jag tänka mig att ändå att många som sitter här på kommuner som måste argumentera för att välja open source. Finns det någon bra ROI-kalkyl för det här som man kan... Som ni känner till? Generell? Nej, jag känner inte till dem. Men jag vet att det har sagts i något sammanhang att det är statistiskt bevisat att det är billigare med öppen källkod. Jag tror det var någon representant från Kammarkollegiet, Statens inköpscentral, som sa det. Så att det ligger väl någon sanning i det i alla fall. Jag kan ta någon liten siffra i alla fall, och det är att jag ställde frågan till Gävle kommun som handlade upp e-tjänsteplattformar tillsammans med 4-5 andra kommuner. Och jag ställde den enkla frågan, var låg, det vinnande förslag var OpenAI-plattform, alltså en öppen produkt. Var låg närmaste budgivare i förhållande till den? Och då sa de dubbelt så dyrt. Alltså vi sparar 50% räknat från den högre kostnaden. Det är uppgifter direkt från dem. Jag vet inte vad det var för siffror, men det spelar ingen roll. 50% på inköpet. Sen är ju det en ganska liten del av totalkostnaden. Men jag vågar säga att man sparar mer pengar på integrationen än på själva inköpet. En liten kommentar på det. Att det på e-förvaltningsdagarnas e-Diamond Award förra året så vann ju Alingsås kommun med någonting som kallas för skolportalen. Där är du. Tjena. Ja. Och det var ju just det, kanske inte vinsten i första ledet. Men i och med att man utvecklade i open source-lösning, så i andra ledet så lämnar man tillbaka det till communityn. För att alla andra i Sverige ska kunna dra nytta av de pengar som skattebetalarna har gjort för att realisera det här just åt Alingsås. Så på så sätt så kommer det tillbaka i andra ledet. Och får jag fylla på där? Jag nämnde, tror jag, det att Helsingborg har utvecklat en WordPress-mall, ett utseende i WordPress som vilken kommun som helst kan använda. Kommunalt anpassat, klart, kostar väldigt lite pengar att sätta i drift om en kommun vill ha den. Det är också billigt. Så. Men om någonting misslyckas, om går fel, om man vill ha en leverantör, en produktleverantör att skylla på, vad gör man då?
Jag skulle vilja säga att det är inte lika stor risk att en kommersiell produkt skiter sig som en open source-projekt skiter sig. Och där har du ett mycket större insteg och mycket högre inlåsning. Så att bara av den anledningen så ska jag säga, open source kommer inte rädda dig från alla fel. Liksom, men du kommer sänka risken på rent finansiellt om inte annat. Jag har en till kommentar på det. Vi har ju valt en, vad ska man säga, en väg där vi har lite olika alternativ. Men på, om man tittar på kanske mer på den infrastruktursidan, på den hårda sidan, där sitter vi med ett antal olika supportavtal där vi har garanterade fixtider och allting, och det finns vitesklausuler. Men de grejerna går ju sönder ändå. Är det den riktigt jobbiga firmware-buggen eller något sånt, då spelar det liksom ingen roll vad man har för avtal. Då är det krångligt att fixa det ändå. Så att jag tror att man måste jobba med alltså, säkerställa sina rutiner. Hur snabbt kan vi komma tillbaka om det går fel? Och där kommer ju automatisering och så vidare in jättemycket. Mm. Vad tror ni generellt det handlar om att Sverige ligger ganska långt bakom väldigt många andra länder? Du pratade till exempel om Estland och hur långt de har kommit just med open source inom offentlig sektor. Vad är det som hämmar oss? Jag tycker det är lite konstigt om man bara kollar på den publika molnmarknaden i Sverige. Så är utbudet där extremt dåligt. Varför är det så att det bara alla de stora plattformarna är egentligen bara de amerikanska jättarna som kommer in med Google, Amazon och så vidare? Visst, det finns uppstickare som vi, men vi är fortfarande ganska liksom små. Varför har inte de liksom stora driftleverantörerna i Sverige hakat på det här tåget för 5 år sedan och börjat bygga de här och leverera de här plattformarna som är baserat på open source? Min teori bakom det där är att alla de stora leverantörerna ligger väldigt tajt knutna med Microsoft. Och Microsoft har en helt annan plan för det. Nu är jag ute och sticker ut taken här, men så ni får gärna såga eller komma med andra teorier. Men det är min teori. Har ni några frågor? Jag har en fråga. Om vi håller det här spåret om, säg, 10 år... Vad tror ni att vi pratar om då? Hur långt tror ni att vi har kommit när det gäller öppna teknologier i offentlig sektor? Nej, men jag kan väl börja. Jag tror att det kommer att ta ungefär 10 år. Det är en bra distans, men jag tror att om 10 år så kommer vi att ha väldigt mycket mer öppet, väldigt mycket mer cloudbaserat. Och väldigt mycket mer interoperabelt. Och jag tror egentligen att den öppna utvecklingen inte går att stoppa. Vi ligger långt efter jämfört med många andra länder. Vilket, vi pratade om det tidigare, då, beror på en inlåsningseffekt. För vi var så långt före. Men om 10 år, det är ungefär vad jag tror att det kommer att ta. Då kommer vi som, det är som vanligt med Sverige. Det är en sån här atlantångare. Man knuffar och knuffar och knuffar. Det händer ingenting. Men sen går det inte att stoppa. Och det är där vi är om 10 år. Jag har väl en lite kort kommentar. Jag tycker väl också det är liksom för fri tillgänglig information till alla i hela Sverige kommer väl att kräva öppna standarder. Och det är någonting som kommer drivas av sig själv. Och där är vi om 10 år. Ja, nej, men jag kan väl bara instämma att vi har ju varit och sneglat lite grann på vad man gör i andra länder i motsvarande verksamheter och sånt. I vissa fall har vi kommit långt, men i många fall har andra länder kommit längre. Och det tror jag också kanske är en liten kulturskillnad också. Där man har en regering som kanske pekar med hela handen och armen och att ni ska flytta in i till exempel en statlig molntjänst eller och så vidare. Men jag tror också att det, liksom, det där kommer att släppa och då kommer det bli ordentlig fart. Och förhoppningsvis dyker upp en massa nya tillämpningar på våra öppna gränssnitt. Som vi inte hade en aning om att vi egentligen borde ha gjort. Som genererar nytta för medborgare eller motsvarande. Får jag skjuta in där? Att om vi tittar på Danmark. Ibland säger man att Danmark har kommit mycket längre än vi. Inte minst på den kommunala sidan. Men där kan regeringen peka med hela handen och säga varsågod, gör. Medan i Sverige så har vi kommunallagen som inte tillåter det. Utan det vi ser just nu, vilket är oerhört intressant, är de här klusterbildningarna i kommuner. Mm. Där kommunerna går ihop, precis det här som vi nämnde nyss. Går ihop, lägger ihop pengar, skapar gemensamma driftcentraler, skapar gemensam utveckling. Jag kan räkna upp ett antal sådana projekt. Och det är det som behövs. Sen betyder inte det att vi får en standard för hela Sverige. Men vi kommer åtminstone inte att få en standard för varje kommun, vilket är ett ganska bra steg. Inte något. Varsågod.
Ja, Christian från Alingsås kommun här. Jag har... Får man ställa upp sig i kö på en statlig molntjänst? Eller är den statlig eller kommer vi ha en offentlig molntjänst? Det låter så jag får lite mindre att fundera på rent avtalsmässigt där. Där ska jag nog vara lite försiktig att svara, för jag tror faktiskt att det är osäker, men jag tror faktiskt att just idag är ett magiskt datum i det där arbetet, att man tar något form av beslut eller att man åtminstone går igenom en rapport som handlar om vårt uppdrag vi har fått. Det titeln säger, det är säker statlig IT-drift. Om det är samma sak som offentlig IT-drift, det tar sig inte svara på i det här läget. Men det återstår att se. Som jag har förstått det, så kommer det komma ut pressreleaser utifrån de här besluten som kommer att fattas ganska snart där. Så du får tyvärr vänta och se. Ja, för jag kan konstatera efter sista föredraget att det här är lite för stora grejer för en kommun, men jag vill ju ändå ha prylarna. Jag vill ju köpa det från någon leverantör på något sätt. Vi löser det. Inga problem. Så. Ja, men om man ser på de ramavtalen som går ut eller upphandlingarna som finns nu, så ser man att de har förändrats så här. Det har gått ut just för små drift och lokala driftoperatörer. Liksom. Och de hade ett molnforum också. Henrik, hjälp mig. Vilka var som körde den? Pensionsmyndigheten körde den. Då började de erbjuda in de stora leverantörerna, men då kom ju bara de amerikanska stora bolag och diskuterade. Då sa man, det funkar liksom inte, utan då bjöd de in, där vi fick vara med då, i ett litet molnforum med lokala leverantörer istället. Då, för att titta på och diskutera just hur man ska kunna ha upphandlingar och för att enklare kunna konsumera sådana typer av tjänster, kanske lokalt också. Då. Så att det är utmaningen just med multisourcing, att man vill lägga på ett enkelt sätt kunna hantera när man då ska göra en upphandling för någonting som man konsumerar dynamiskt. Liksom. Hur gör man det liksom, på ett effektivt och enkelt sätt? Liksom. Hej, det här var Jonathan, Alingsås kommun. Ineras som nu bildas ihop med SKL, eller vill jag på säga, men det är väl SKL som har Enera. Vad tror ni om att Enera får för effekt när det gäller öppen källkod, att sprida öppen källkod ut i kommunerna? Det är en jätteintressant fråga som jag också har tagit upp med SKL. Det man har sagt till mig, det är att avsikten är inte att Enera ska producera, utan att Enera ska kunna vara någon slags sammanhållande faktor eller projektledare eller vad det nu är, just för att också kunna stimulera öppna projekt. Hur det kommer att bli i praktiken, det vet vi ännu inte. Det finns väldigt få projekt som de har dragit igång. Det enda som jag vet som är i lite större omfattning, det är en fri, alltså vad heter det, gymnastiksalar, fritidsgårdar och så vidare. Det är några hundra kommuner som har gått ihop om det. Det är ett jätteprojekt, en sån här kravspec som är så här tjock ungefär. Men det är lite tidigt att säga ännu. Så det kan bli jättepositivt för öppen källkod. Och det beror lite grann på vilka som kommer att sitta i ledningen. Och hur de politiska besluten tas. Alltså, du menar internpolitiska i SKL. Eller så blir det inte det. Det vet vi inte egentligen. Det är svårt. Jag hade en fråga här framme. Hej igen. Nu har vi pratat om alltså andra länder som ligger lite före oss. Och vi har också pratat om kommunallagen som kanske sätter sig på beslut på landsnivå med mera. Men om vi kommer ifrån det, om vi kommer ifrån kommunerna, alltså ni som leverantörer, finns det något initiativ eller samarbete där ni satsar på kommungemensamma lösningar, eller ännu bättre, alltså nationella tjänster? Finns det något samarbete där emellan er, alltså tillsammans med Enera, SKL eller någon annan? Jag kan prata en timme om det. Men svaret är ja, absolut. Om jag tar mitt företag, IMCO, då, vi jobbar ihop med föreningen Sambruk, där vi har två stora projekt. Och Sambruk representerar 100 kommuner. Sen är ju inte varje projekt, det är inte alla 100 kommuner med, utan det brukar vara 3-4 kommuner som är med där. Den här plattformen som jag visade er, som är skolplattformen, den är tänkt att vara en plattform där många leverantörer kan leverera tjänster.
Och det är ett nytt sätt att tänka på. Alltså det, förr så det äldre sättet att tänka på handlar ju om att ja, men vi ska ta hela kakan. Vi ska göra precis allting. Vi ska äga ekosystemet. Men det vi försöker bygga upp här nu tillsammans med Sambruk är att en leverantör står för basplattformen och andra bygger tjänster. Därför att då kan vem som helst egentligen bygga tjänster. I skolvärlden så skulle det till och med kunna vara lärare och studenter som bygger tjänster. Det är klart att de inte kan få bygga tjänster mot hemlig data. Men andra tjänster, en skolmatsedelsapp eller en skolklassapp eller någonting sånt kan de ju bygga. Och det finns sådana exempel på hur folk har försökt göra det. Så det pågår sådana försök. Och sen har vi branschorganisationen som vi är med i. Som ju också jobbar ihop baserat på vilka företag som vill jobba ihop. Det är ju inte alla som vill, men de som vill går ihop. Jag tänkte en kort, liksom, ska jag säga, som leverantör då, kanske på tre nivåer. Då. Branschorganisationer, Open Sweden, Öppna datarådet, så där utbyter vi kompetens. Våra konsulter, våra anställda, de bidrar med i community med kod. På så sätt bygger vi sån verksamhet. Och det tredje är väl att vi bygger system mot, till exempel som vi gjorde i Alingsås kommun, som man sen lämnar ut för att andra kunna bygga vidare på. Där vi får mervärdet med att vi kanske kan hjälpa någon annan att bygga något ännu mer på det. Så det är väl tre enkla sätt. Dela digitalt är intressant. Dela digitalt är en satsning från SKL, deladigitalt.se, där man kan som offentlig anställd vara med i diskussionen om gemensamma kommunprojekt. Och som jag tror jag nämnde tidigare, vi får som leverantörer inte vara med där inne, men ni kan diskutera utan problem. Sen finns en annan sak som är intressant, och det är om vi tar KOHA som exempel, alltså bibliotekssystemet, då finns det en användarförening som består av högskolor, kommuner och några till, som sen i sin tur har med leverantörer. Och då blir det någon slags communitygrupp som också till delar tar beslut om hur det här, hur man vill att den svenska versionen av KOA ska utvecklas. Och det är en udda fågel som vi kommer att se mer av. Det är inte så vanligt ännu. Men just i och med att vi har en så att säga, helt fristående användargrupp som egentligen inte är, det är inte SKL, det är inte Sambruk, det är inte reglerat på det sättet. Alingsås är med där också, så att prata med de herrarna här. Tack. Några fler frågor? Nej? Då tackar vi för idag. Tack så mycket för att ni kom hit. Ni har en keynote som börjar 5:00. Och efter det är det mingel där uppe. Tack så mycket. Tack.